Så härligt när vi har lovsång så bara tar oss rakt inför Guds ansikte och våra hjärtan får värmas utav honom. Jag vet inte om det händer någonting i ditt hjärta när du prisar honom, men det är lovsång som rör dig. Det är lovsång som gör någonting med ditt hjärta. Och vi behöver möta Herren där, och det tror jag du har fått göra den här dagen. Idag så ska jag tala över ett ämne som heter prövningens stund. Och du tycker, usch, det var jobbigt. Ja, det är lite jobbigt. Det här texten och titeln är tagit faktiskt rakt ifrån kyrkoårets titel och text för den här dagen. Och vi läste faktiskt ifrån Jesu prövning när han leddes ut av anden ut i öknen. För att prövas och testas. Och han kom ut ifrån öknen också, det måste vi komma ihåg. Men det fanns en period när han fick prövas och testas. Och jag vill tala över det här ämnet så att vi inte ryggar för svåra saker. Att vi inte ryggar och backar för det som kan upplevas obekvämt, jobbigt, svårt. Utan det kan faktiskt vara så att en helig ande vill leda dig in i saker som är viktiga för vad som kommer efter öknen. Därför det finns någonting innan öknen, det finns en tid när vi prövas och sen finns det ett liv efter. Och Jesus gick ut ur öknen i andens kraft. Någonting hade hänt med honom och det ska vi tala om här idag. Därför att vi har faktiskt börjat vår vandring emot påsken. I onsdags, i tisdag så var det fettisdag. Hur många åt semlor den dagen? Jag har ätit 3 semlor den här veckan faktiskt. Det syns kanske, men det det får vi jobba bort senare. Men det var i tisdags. Och i onsdag så var det någonting som heter Ask onsdagen. Då börjar vandringen, Kristusvägen, som vi går på. Och vi går upp till Jerusalem. Men det finns saker som vill dra oss bort ifrån den här Kristusvägen. Och däremellan så kommer den här prövningens stund när Herren vill pröva oss. Och det första som jag skulle vilja dela med det är att vårt hjärta behöver prövas. Våra hjärtan prövas. Och i ordspråksboken så står det flera ord om detta. Hur Gud prövar våra hjärtan i ordspråksboken 17 och vers 3. Vi kommer slå upp lite grann bibelord idag. Inte alla som jag kommer citera. Men i ordspråksboken 17 och vers 3 där står det: degen prövar silvret och ugnen guldet, och Herren prövar hjärtan. Jag vet att du har ett hjärta därför att du ser ut som jag gör. Och Herren vill komma åt våra hjärtan precis som han gör. Som han gör med guldet, precis som han gör med silvret. Därför att det behöver renas ifrån slaggprodukter, ifrån annat, så att man får fram det rena guldet. Och precis på samma sätt vill Herren komma åt ditt hjärta. Och ibland så är det ungefär som de här, förlåt, amerikanska julgranarna. De är väldigt vackra, men ibland så ser man inte julgranen för alla dekorationer, allt som är påhängda på det. Vi måste komma åt den riktiga granen, eller hur? Det som är på riktigt, det som är ditt riktiga jag. Och Herren vill komma åt det. Han vill liksom ta bort alla extra påhäng och han vill pröva våra hjärtan. Det finns också i 21 och vers 2 så står det: var och en tycker att hans väg är rätt, men Herren är den som prövar hjärtan. Vi tycker liksom att ja, men jag går på rätt väg, jag gör rätt sak. Tills Herren kommer in i din situation och börjar pröva ditt hjärta. Och det är inte alltid så roligt kanske. Men vad är det som händer för någonting? Jo, när guldet och slagget tas bort ifrån guldet, så står det att guldsmeden får fram en klenod utav det. Och det är det Herren är ute efter. Forma, skapa dig, göra dig till det som han har tänkt, en skatt. Så varför behöver våra hjärtan renas? Jo, därför att människans hjärta, det är säte för synden. Tänk, men jag har bara ett gott hjärta. Nej, du har faktiskt inte bara ett gott hjärta. Det är faktiskt så att vi har ett och annat som bor här inne i våra hjärtan som inte är så bra. Och Jesus säger faktiskt att från människans hjärta så kommer det onda tankar. Det kommer mord och det kommer massa äckliga grodor och blä så här som kommer ut i våra hjärtan. Och ja, men Jesus bor i mitt hjärta. Ja, det gör han, men vi har också ett kött. Och därför så behöver våra hjärtan renas. Människan är fallen och i köttet så finns fortfarande
själviskheten kvar. Vi är ganska själviska egentligen. När det liksom ligger 2-3 bullar på fatet och du liksom, vilken ska jag ta? Då vill vi ju helst alltid ta den största bullen, eller hur? Därför att jag gillar bullar så jag tar den. Staffan är mycket bättre på att ta den lilla bullen än jag är. Jag tar helst den stora bullen. Han är mer renad och helgad än vad jag är. Men så hjärtat är inte bara ande, utan det är uttryck för vår själ och vår ande. Och det som finns i mitt innersta. Och när vi ber den här bönen som Jesus sa åt oss att be, ske din vilja på jorden, så är det också att vi ber, för vi är skapta utav jorden. Herren formade människan ifrån jorden. Och när vi ber, Herre, ske din vilja i mitt liv och låt den komma på jorden, så ber vi att Guds vilja ska ske i mig, i mitt innersta. Där vill Herren komma åt, och därför är det viktigt att Herren får pröva våra hjärtan. Hur renas guldet? Jo, guld renas. En metod som man använder genom uppvärmning. Genom att långsamt och inte på för låg temperatur. Nu läser jag så jag inte ska säga fel här. Luttraren, han lärde sig genom att titta och bedöma och kontrollera processer genom färgen på det smälta metallen. Så att det är någonting som tar tid att rena guld. Det går långsamt och man behöver lite temperatur, lite värme. Och du kommer in i lite heta situationer för att du ska upptäcka vem du är. Och det krävs energi för att framställa guldet till den renare formen. Men det äkta och det oäkta måste skiljas åt. Och så är det i ditt och mitt liv. Det måste skiljas åt. Och ibland så vet vi inte riktigt vad som finns på insidan utav oss. Förrän vi möter, vi kommer upp emot saker och vi tycker, är det så här jag är? Och det är bra att komma in i den situationen när du får möta dig själv i dörren. Jag tänkte på en situation nu när jag fick möta en prövning. Och det var faktiskt min första arbetsdag på Uppsala Sparbank. Jag gick in som lärling för många år sedan på Uppsala Sparbank. Och mitt träningskontor, det var Gränby Centrum bankkontor. Är det någon som tillhörde bankkontoret? Ja, någon. Och min första dag när jag satt där i kassan, och då fick jag sitta i företagskassan. Och sen så skulle vi räkna, var jättenervös, för det är mycket pengar in och ut så här. Det var ju kontantsamhälle då. Och när vi skulle räkna kassan så saknades det pengar. Och det saknades inte lite pengar, det saknades 10 000 kronor. Och jag satt där så här, en lärling så här, första dagen på jobbet med företagare. Och jag räknade och pengarna var borta. Och jag tänkte, liksom, nu är jag tjuv, det är jag som har stulit. Nu tror alla jag är en tjuv. Jag kommer aldrig få behålla det här jobbet. Och alla de anställda kom och räknade kassan med mig. Och det fattades fortfarande 10 000. Till slut hon som var kontorschef och räknade kassan. Och det fattades 10 000. Jag tänkte, hjälp, det här går inte bra. Och sen till slut så gick vi in i bankvalvet. Och så räknade vi där och vi hittade ingenting. Ja, men så gick vi in igen. Och till slut så lyckades de hitta bakom en kartong med pengar. Det är ju jättemycket pengar där inne. Då hittade vi en sån här 10 000 kronors sedel som låg uppstoppad in mellan en kartong och väggen. Och jag tänkte, gode Gud, tack och lov. Det var inte jag som var tjuven ändå. Men att sen hade vi andra situationer också. Men det är en prövning som är jobbig men som är bra. Också att komma in och utsättas för detta. För du möter dig själv. Så Petrus, han säger så här. Gläd er om ni nu en kort stund måste utstå prövningar av olika slag. Så han kopplar ihop glädje och prövning. Att du ska inte vara ledsen om det är dags, om du är i en öken just nu. Utan du ska glädja dig. Varför? Jo, därför att han säger här i fortsättningen. Äktheten i er tro är långt värdefullare än guld som är förgängligt. Fastän det prövas i eld och den tro ska visa sig bli till lov, pris och ära
när Jesus Kristus uppenbarar sig. Så att han säger att det kommer prövningar och de är en kort stund. Och det är för att äktheten ska komma fram. Vet du vad världen längtar efter? Äkta saker. De längtar efter äkta guld. De längtar efter äkta människor. Så när de skärskådar dig på tisdag eftermiddag, så är det samma person som är här på söndag klockan 11. Att du är en och samma person, att du är trovärdig. Och den äktheten, det är den som kommer att vinna den här världen. Vi ska inte stå ifrån och backa för de här sakerna, utan låta Herren pröva våra hjärtan. Inte minst nu när vi är i fastan inför påsken och påskförberedelserna. Jag har stor text på mina papper, så jag ska slippa använda mina glasögon här. Vi är där nu. Låt oss gå till andra Timoteus kapitel 2. Andra Timoteus kapitel 2, vers 15. Då säger Paulus till Timoteus: gör allt du kan för att bestå provet inför Gud. Likt en arbetare som inte behöver skämmas, utan rätt delar sanningens ord. Gör allt du kan för att bestå provet inför Gud. Och det är någonting som du och jag kan arbeta med, så att vi klarar av provet. En fråga till er. Hur många av er är studenter och pluggar just nu? Ja, inte så jättemånga. Och då är det så här att, men vi har alla varit studenter, eller hur? Vi har alla varit elever. Och vi har lärare som pratar och de undervisar och de berättar och de försöker att motivera oss att plugga och komma långt. Men och vissa kan prata så mycket så att vi blir nästan trötta på dem och liksom, kan du lugna dig? Men vi är tacksamma på alla våra lärare. Men det finns en stund när läraren blir tyst. Och när är läraren tyst? Jo, det är när provet ska tas. Då tystnar läraren, därför att nu är det upp till dig att möta dig själv i provet. Nu ska du själv se vad du går för och vad du kan och vad du inte kan. Prov är en viktig del av den pedagogiska inlärningen i skolan, eller hur? Och Herren är en superpedagog. Han vet när han behöver gå in i tyst läge för att du ska möta dig själv. För att du ska se: hur är jag egentligen? Vem är jag egentligen? Vad är mina övertygelser? Vad tror jag på? Vart är jag på väg någonstans? Så att i det här tysta läget så är det också en viktig sak som händer i oss. Så Herren vill pröva våra hjärtan. Han gör det, och vi behöver förstå när vi är i det läget. Nästa punkt är så här. När våra hjärtan prövas så behöver vi hålla fokus. Vi behöver hålla fokus. Och då vill jag gå till första Mosebok kapitel 16. Och här möter vi Hagar och Ismael. Och jag kommer att läsa från vers 1 ned till vers 11. Abrahams hustru Sarai hade fött några barn åt honom, men hon hade en egyptisk slavinna som hette Hagar. Och Sarai sade till Abraham: se, Herren har gjort mig ofruktsam. Gå in till min slavinna, jag kanske kan få barn genom henne. Och Abraham lyssnade till Sarais ord. När Abraham hade bott 10 år i Kanans land så tog hans hustru Sarai sin egyptiska slavinna Hagar och gav henne till hustru åt sin man Abraham. Han gick in till Hagar och hon blev havande. Men när hon märkte att hon var havande så började hon förakta sin husmor. Då sade Sarai till Abraham: den orätt jag utsätts för ska komma över dig. Jag lade själv min slavinna i din famn, men när hon märkte att hon var havande så började hon förakta mig. Herren ska döma mellan mig och dig.
Och Abraham sa till Sarai: se, din slavinna i din hand, gör med henne som du finner bäst. När då Sarai bestraffade henne så flydde hon bort ifrån henne. Men Herrens ängel fann henne vid en vattenkälla i öknen, den källa som ligger vid vägen till Shur. Han sade: Hagar, Sarai slavinna, varifrån kommer du och vart går du? Hon svarade: jag är på flykt ifrån min husmor Sarai. Då sade Herrens ängel till henne: gå tillbaka till din husmor och ödmjuka dig under henne. Herrens ängel sa vidare: jag ska göra dina efterkommande så talrika så att man inte kan räkna dem. Sedan sa Herrens ängel till henne: se, du är havande och du ska föda en son, och honom ska du kalla Ismael, ty Herren har hört hur du har lidit. Det här är Hagars berättelse och hur hon går in som en substitut istället för Sara för att föda och få ett barn, löftesonen, som inte blev den löftesonen som Gud hade tänkt, men Gud hade ändå välsignelse i detta. Och när hon då, det blir så jobbigt, hon börjar bli förtryckt och föraktad av sin husmor Sarai, då flyr hon ifrån smärtan, hon flyr bort ut i öknen därför att hon klarar inte av det mera. Och där så möter Herren henne och säger till henne: Sarai, Hagar, Sarai slavinna, varifrån kommer du och vart går du? Varifrån kommer du och vart går du? Och hon säger: men jag flyr ifrån min husmor Sarai. Och då säger Herrens ängel till henne: gå tillbaka till din husmor och ödmjuka dig under henne. Gud är god. Det måste man konstatera även i allt detta. Han var inte ute efter att plåga henne. Men platsen där hon skulle få sitt löfte var inte ute i öknen, utan det var att gå tillbaka. För han säger att, då säger han vidare efter han har sagt: gå tillbaka till Sarai, till din husmor. Så säger han: jag ska göra dina efterkommande så talrika att man inte kan räkna dem. Och sen så säger du ska föda en son som ska heta Ismael. Herren har sett hur du och hört hur du har lidit. Så Herren var med i allt detta. Men han säger: var kommer du ifrån och vart är du på väg? Och vad gör du egentligen här i öknen? Ska du vara här ute i öknen? Du har varit här nu. Du flyr ifrån någonting som du inte ska fly ifrån. Det finns saker vi ska fly ifrån, men det finns saker som vi inte ska fly ifrån, som är jobbiga ibland. Det är liksom så jobbigt. Jag vill inte vara här. Men du ändå måste vara där. Jag kommer ihåg någonting som jag fick göra när jag inte ville vara där. Och det var när jag satt uppe bakom det där fönstret där uppe, som var andra fönster för länge sedan. Där uppe var tolkbåset förut. Det var tre sådana här barstolar där uppe. Och de trodde att det här uppe satt KGB och kollade ut över församlingen. Så var det inte. Det var bara vi som satt där uppe och försökte tolka. Och jag tyckte ibland: Åh, måste jag vara här? Åh, jag är så trött på det här. Åh, klockan tidigt på morgonen. Åh, tolka. Gud välsigner alla ni tolkar som sitter där, eller hur? Ja, amen. De gör ett fantastiskt arbete. Men att vara kvar i det som du ska vara kvar i, där löftet ges till dig. Så var är du på väg? Var kommer du ifrån och var är du på väg? Samma Jesus sa till sina lärjungar när han skulle lämna dem. Så sa han: stanna kvar i Jerusalem. Lämna inte Jerusalem. Utan här ska ni få löftet och ni ska stanna här och vänta på den heliga andes utgjutande. Platsen där de hade förnekat Jesus. Platsen som var liksom förknippad med både glädje men väldigt mycket andra saker också. Och Jesus säger: lämna inte den här platsen, stanna kvar här. Därför det är just här som välsignelsen ska utgjutas. Just här kommer jag att välsigna er. Lämna inte den här platsen.
Och de var lydiga, och jag är så glad att de var lydiga och stannade kvar och bad och bad och bad tills den heliga ande utgöts över dem. Det finns kraft för ditt Jerusalem. Det finns kraft när du stannar kvar i det som du ska vara kvar i. Så håll fokus när du går igenom en prövning. Och vi ska inte stå emot utan välkomna prövningar som kommer från Herren. Nästa punkt, tredje punkten, det är att hjälpen finns någonstans. Det finns hjälp för dig mitt i den här prövningen. Låt oss gå till Hebreerbrevet kapitel 4. Hebreerbrev kapitel 4 och vers 15 och 16. Ty vi har inte en överstepräst som ej kan ha medlidande med våra svagheter, utan en som blir frestad i allt, liksom vi, men utan synd. Låt oss därför frimodigt gå fram till nådens tron för att få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid. Vi har en överstepräst som har medlidande. Han lider med oss i våra svagheter. Det är därför du aldrig är ensam i ditt lidande eller i din prövning. Han har varit där förut. Jag kommer ihåg när jag jobbade och volontärade här på bönejouren, som vi har haft i många, många år. Det är en plats där du kan mejla in eller ringa in dina böneämnen. Och de ber för oss och med oss. Och då var det en kvinna som började ringa och bredda ut om alla, hur jobbigt det var och hur svårt det var. Och hur ingen förstod henne. Och hon var liksom den enda på planeten som hade så svåra saker. Och hon ringde och ringde och ringde. Och så började hon ringa hem och prata. Det var långa, långa samtal. Till slut en dag så sa jag, vet du syster, sa jag. För hon tyckte att det finns inte en kotte som kan begripa hur mitt liv är. Och till slut så sa jag, vet du, nu får du faktiskt tiga, sa jag. Det finns en som förstår dig och hans namn är Jesus Kristus. Han har varit i ditt lidande, han är i ditt lidande. Han förstår dig, han är där med dig och han känner med dig. Och det gillar hon inte att höra, så hon hängde upp luren och ringde mig aldrig mer igen. Men jag tyckte det var dags att säga, för till slut så måste vi komma till den punkten att vi tar in Jesus i våra tester och prövningar och lidanden, eller hur? Vi är inte övergivna, vi är inte föräldralösa. Vi har Jesus med oss. Han vandrade faktiskt i ett par skor på den här jorden. Han levde med människor, han levde i relationer. Han blev frestad i allt. Och därför så ska vi gå fram till nådens tron för att få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid. Gå fram, det betyder att du måste röra dig ifrån den platsen där du är just nu. Du måste gå någonstans. Du kan inte bara sitta kvar där du är. Och hur? Var är tronen? Var är tronen någonstans? Var är den? Är det liksom någonting som flyter omkring här uppe? Tronen, Guds tron, det är ordet. Det här är Guds tron. När du går fram för att få nåd till hjälp, när du behöver hjälp, så går du till tronen, du går till ordet. När du behöver hjälp från Gud så går du till kyrkan. När du behöver hjälp så går du till din hemgrupp. Där är Guds tron. När du behöver hjälp så går du till bönen. Så går du till syskon. Du går någonstans. Du sitter inte kvar utan du går fram till detta. Och där finns hjälpen för dig. Och det är mötesplatsen. Tronen är mötesplatsen mellan dig och Gud. Så där får du den hjälpen som du kan få. Saltaren säger så här att Herren, han drar mig. Vi ska fly till Herren därför han drar mig ut ur nätet. Och i, så säger David, i din hand så överlämnar jag min ande. Du ser min lidande och du tar vård om min själ i nöden. Herren lyfter dig ut ur de här sakerna och tar dig vidare in i det du ska in i. Därför det väntar någonting. Det väntar kraft
efter testen. Det väntar mer kraft efter du har gått igenom det du har gått igenom. Därför ska vi aldrig tappa modet. Därför så tycker jag om det som jag fick lära mig när jag pluggade teologi. Att de kyrkofäderna, de tidiga kristna, de bekände självmedömkan som synd. Därför att när vi förfaller till, vilket vi alla gör, när vi förfaller till självmedömkan, så säger vi så här: åh, Gud, du finns inte. Det är synd om mig. Det går inte. Det finns inget hopp, det finns ingen väg. Och det fick de bekänna. Utan istället ska vi säga: Gud, du är med mig. Du tar mig igenom. Du har inte övergivit mig. Även om jag är här ute på en svår plats. Och det kan, eld kan ju vara jobbigt. Det är inte så roligt alltid att vara i eld. Men vad är resultatet? Var är vi på väg någonstans? Varför? Jo, det står i andra Timoteusbrevet. Så står ett av de resultaten som det här leder till. Andra Timoteusbrevet 2 och vers 20. Så står det så här om kärlen som finns i ett stort hus. Och det här tycker jag är ett stort hus. Det står: i ett stort hus så finns det kärl inte bara av guld och silver, utan också kärl av trä och lera. Några till heder, andra till vanheder. Den som därför renar sig och håller sig borta från dessa blir ett kärl till heder, helgat och användbart för sin Herre och förberett för allt gott arbete. Det finns en förberedelse. Herren förbereder dig så du kan bli ett kärl som är användbart för din Herre. Så att du är förberedd för allt gott arbete. Det finns någonting gott som väntar för dig när du låter Herren rena dig. Också att föras in till lydnaden. Syftet är att föra oss in i trons lydnad till honom. I lydnaden så finns välsignelsen och frälsningen. Och det jag skulle vilja utmana dig idag, det är att du och jag ska våga be det som David bad vid flera tillfällen. Som vi ser i Saltaren, så ser vi han vågar säga det här. Han säger så här i Saltaren 26 till exempel: utforska mig, Herre, och pröva mig. Rannsaka mina njurar och mitt hjärta. Herre, skärskåda mig. Granska mitt liv. Det är inte så roligt att bli granskad. Det är inte så roligt om du skulle komma hem och granska mitt hem för allt damm och sopor och allt som kan ligga i hörnen. Det är inte så kul, för jag kan skämmas kanske över vissa områden av mitt liv. Men han vågar be det här: Gud, granska mig. Ibland så kommer polisen med husrannsakan. Inte till mig, utan till mitt arbete. Och då granskar de. De har rätt att titta igenom allt. Och titta på varenda lite penal. Men vi behöver ge Herren den rätten. Ge honom husrannsakan till ditt hus. Han har faktiskt den rätten. Men han är en gentleman. Han kommer inte bara burdusa. Boom, nu vill jag göra det här. Utan han kommer på inbjudan. Och David, han ber där: Herre, utforska mig. Pröv mig. Pröva mig. Rannsaka mitt hjärta. Säger också i Saltaren 139. Utrannsaka mig, Gud, och känn mitt hjärta. Pröva mig och känn mina tankar. Se till om jag är på en olycksväg och led mig på den eviga vägen. Om vi går på två vägar så kommer jag falla på den ena vägen. Och därför kan vi inte. Vi har inte råd att gå på två vägar. Vi måste gå på en väg. Och vi känner inte oss själva bäst, utan Herren känner oss. Så därför så skulle jag vilja att du tillåter den här processen. Inte minst nu när vi har den här vägen nu fram till påsken. Att vi låter Herren titta in i våra hjärtan. Att vi låter honom få känna, få pröva och få ta i tur med saker som kan finnas där. Och ibland så är det bästa sättet att veta och känna sig själv när saker inte går din väg. När saker går emot dig. När du blir anklagad för saker som inte är, du tycker är sanna, är rätt. Men hur kan de säga så här? Hur kan det vara så här? Och då får pröva sitt hjärta: Herre, är det verkligen så här? Är det så här?
som jag tänkte en gång när jag blev anklagad utav mina vänner ifrån att du är rasist, du är riktig rasist. Och jag tänkte så här, gode Gud, är jag rasist? Jag kanske är en liten rasist här på insidan och får pröva mig själv. Men då tänkte jag så här, nu har jag bra tillfälle att tänka på Jesus på korset. Han blev anklagad för saker som inte var sanna. Men det står att han öppnar inte sin mun som ett får som ska slaktas. Ibland så behöver vi gå den vägen också. När du blir anklagad för att har du stulit pengar ur den här bankkassan? 10 000 kronor, är jag en tjuv? Och säger, herre, är jag en tjuv? Nej, jag visste att det inte var en tjuv. Det var inte jag som hade tagit pengarna. Men låta det svärdet få gå igenom våra själar och våra hjärtan. Därför att det kommer att leda oss till någonting annat. Där kraften, Guds kraft kan utgjutas. Och vi blir användbara till Herren. Du vet att guld, det är mjukt. Guld kan ju renare det är, ju mera fogligt och milt är det. Och Herren vill ha oss mjuka, fogliga, användbara för sitt goda verk. Nu kan ni få gå upp, lovsångare. Så att jag tror att vi ska våga den här morgonen att be den här bönen, att inte rygga för det som kan vara jobbigt, smärtsamt. Det finns saker vi ska fly, men sen finns det saker vi ska vara kvar i. Om du tänker på Sadrak, Mesak och Abednego, de tre hebreiska killarna som var i Babylon, som inte ville böja knä för kungen där. Och de bands med rep. Och sen så sa de, ni ska straffas för ni vill inte böja er. Och så fick de gå in i den brinnande ugnen. Och när de var där inne i den här ugnen, de ryggade inte för den, så var Jesus där tillsammans med dem. Och det enda som hände där, det var att de blev fria ifrån sina rep, ifrån det som hade bundit dem. De gick ut friare ut ur elden än vad de hade kommit in i elden. Är det här ett tungt budskap? Kanske ett tungt budskap. Men det är kyrkoårets text idag. Är prövningens stund. Och jag vill att vi ska också säga ja till den här kallelsen. Ska vi alla ställa oss upp? Och du vet, när du ber till Herren så lyssnar han när du ber. Han hör dig när du ber. Så därför så måste du faktiskt mena det som du ber. Du måste mena det. Om du inte vill det här, så bara stå och sjung med lite grann och nynna lite grann. Men om du vill det här, om vi vill renas, om vi vill få bort slagget ifrån guldet, om vi vill att det äkta ska skiljas ifrån det oäkta, så måste vi säga ja till det här. Så måste vi mena det. Så jag skulle önska att vi idag ber den här bönen som vi älskar, som David bad oss, Herre, utransaka mig, pröv mig, känn mig, Gud. Se om jag är stadd på en olycksväg. Du vet, om jag står på Röda torget nu, vilket jag inte gör, vi tar Stora torget istället. Om jag står på Stora torget och jag börjar gå söderut, det märks inte så mycket när jag bara tar ett steg. Men om jag tar ett steg varje dag, om du skulle möta mig om ett halvt år och säga, men skulle inte du till Norge? Ja men jag tar bara ett steg, det är inte så farligt. I längden, det var fel väg. Jag skulle till Norge. Vi måste välja rätt i de små sakerna. Och låt Herren peta i det här, skärskåda dig. Är du redo att be den här bönen? Tack Jesus. Tack Jesus. Herre, vi tackar dig. Herre, vi tackar dig. Jesus, vi tackar dig. Vad världen behöver är att se det äkta, det oförfalskade. Herre, det som är sant, det som är värdigt, det som är ädelt, rent, värt att älska. Åh, Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, gör oss till dina sanna lärjungar. Gör oss till dina efterföljare i ord och i sanning, i lära och i liv, Herre. Vi ber dig, Jesus. Åh, Herre, att du ska lyfta upp, Herre.
Det som inte behagar dig. Det som inte, åh Fader, som är det som du inte vill ha. Jesus, vi ber dig, kom och pröva våra hjärtan. Heliga ande, för dig så ligger allting uppenbart. För dig så ligger allting i ljuset, Herre. Vi vill leva i ljuset. Vi vill leva i din andes ljus, Herre. Hobashikere bendeja. Hobashikarabasere legendeja. Och så ger du Herren tillåtelse. Åh, så jag står vid dörren och klappar. Om någon hör min röst och öppnar upp, så skall jag komma in och hålla måltid med honom. Herre, vi vill höra din röst idag. När du klappar på vårt hjärta. När du vill komma in, Herre. När du vill rensa, städa. Åh, städa, Herre. Sobaba haridi gedeja. Åh, Jesus, kobaba shitelebedeja. Åh, Jesus, koboselendeja. Även det som vi kan skämmas över. Åh, det finns kraft för dig. Det finns kraft för dig. När Herren får komma åt de här sakerna i ditt hjärta, som han gjorde i Namans hjärta. Stoltheten i hans hjärta. Att jag vill ha det på mitt sätt. Jag vill göra det på min väg. Nej, vi kan inte göra det på vår väg. Vi måste göra det på Herrens väg. Vi måste göra det så som Herren vill. Habashikadeja. Och Herre, om du säger gå ned och doppa dig 7 gånger i floden, Herre, så gör vi det. Så gör vi det, Herre. Åh, vi gör det på ditt sätt, med dina tjänare, på det sätt som du vill, Herre. Jesus. Åh, du lyfter bort stolthet. Du ger kraft, Herre, till förändrade livsstilar. Och du säger det är så lite. Nej, det är inte så lite. Nej, det är inte lite. Åh, Guds rike börjar i det lilla. Det börjar i det lilla i ditt hjärta. Det börjar i det lilla i ditt hjärta. Förakta inte det lilla, de små besluten som du fattar. De små besluten som leder dig rätt. Som leder dig rätt. Som leder dig rakt in. Åh, i mera kraft. Som leder dig rakt in. Åh, där Herren vill ha dig. Åh, förakta och förringa inte. Åh, basideja. Åh, när du hör Herrens röst. Handegeideja. Holovoshidelebeja. Så pröva oss, Herre. Pröva oss, Herre. Hobaba kandej och led oss på den eviga vägen. Jesus, vi tackar dig. Och vi prisar dig, Herre. Harabashidelebedeja. Hobabashadeja. Solovabandeja. Jesus, vi tackar dig. Heliga ande, vi prisar dig, Jesus.